Först vill jag säga att det är jätteroligt att se att det är så många här. Vi som har hjälpts åt att arrangera den här dagen, PTS och .se, tycker att det är så roligt att se att det finns ett intresse. Och jag blir ännu mer nöjd när jag ser var ni befinner er på Annikas kurva här. Här finns fullt av drivande människor och det behöver vi i den här frågan. Adresseringsfrågan, adresseringen på internet, det är ju en jätteviktig fråga och ytterst så är det här en tillgänglighetsfråga. Alla användare ska kunna nå den information som de behöver och vill ha på internet. Och vi på PTS, vi jobbar med tillgänglighetsfrågor i väldigt många olika avseenden. Det är det uppdrag som vi har från regeringen. Det här är en av de viktiga frågorna. Men vi jobbar också med tillgänglighet till frekvenser, tillgänglighet till telefoni och bredband i glesbygd och funktionshindrades kommunikationsmöjligheter. Vad står PTS för? Post- och telestyrelsen. Och en del förväxlar er med posten. Visst är det så att de säger vi hörde att du jobbar på posten, för man hör bara den delen. Jo, men så är det. De här är ju så kunniga, tänkte du. Så att ja, de... det gäller ju självklart inte den här publiken. Men, men visst händer det ibland, så är det. Men det är mycket tillgängligheten på det här området som är ett av era fokus. Ja, det är det. Och om man tittar på totalt sett hur vi fördelar oss på PTS så är det väl ungefär 20 personer som jobbar med postfrågorna. Och sen är vi totalt 260 och väldigt många av dem jobbar med IT- och telekomfrågor i olika skiktningar. Frekvenser, säkerhetsfrågor, robusthet, konkurrensfrågor, konsumentfrågor. Så ser det ut ungefär. Så till adresseringsfrågan. Adresserna håller på att ta slut. Hur fort går då detta? Ja, de senaste prognoserna sa att det handlar om 18 månader ungefär. Men om detta tvistar jag ju det lärde. Och hur fort det här kommer att gå, det lär vi ju få se. Men visst är det så att det strömmar till nya internetanvändare världen över. Visste ni till exempel att bara i Kina så fick man 20 miljoner nya internetanvändare under det första halvåret i år. Oj. Och här hemma i Norden och inte minst i Sverige så kopplar vi hela tiden upp nya enheter mot internet. Mobiltelefoner till exempel i väldigt rask takt. Så mängden lediga adresser, de sjunker snabbt. Och därför så är det ju väldigt glädjande att se att Sverige och vi som jobbar med de här frågorna har fått upp ögonen för den här frågan och börjat jobba med den. Då måste jag säga, eftersom jag då har till alldeles nyligen tillhörde de här 20% som har ingen eller ringa kännedom adresser, då tänker man ju lätt liksom website-adresser eller mailadresser eller så. Är det den sortens adresser vi talar om? Det här är den sortens adress som du som användare behöver ha för att kunna komma i kontakt med en hemsida, till exempel. Okej, tack. Det är dags att börja arbetet med införandet av IPv6. Och vi tror att det är viktigt att starta i tid så att vi får en kontrollerad process. Det här är ju många gånger ett arbete som IT-enheterna över riket kommer att behöva göra parallellt med allt annat arbete som behöver göras i vardagen. Och då är det bra att starta i tid så att man kan lägga ut det här arbetet på ett vettigt sätt. Vi på PTS har jobbat med det här för egen räkning och vi kan konstatera att det är en hel del arbete med det här faktiskt. Och senare under dagen så kommer en av våra medarbetare att berätta om detta. Vi som har arrangerat dagen hoppas att vi tillsammans ska få en givande diskussion, att dagen ska vara både nyttig och rolig för oss alla så att vi snabbt kan komma vidare i det här arbetet för att alla användare ska kunna nå den information som de vill ha och behöver hos oss. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack.